God morgon, god morgon, god morgon. Här vaknar man varje morgon av att Danilo skriker morgon, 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 det är morgon. Han är så taggad på att gå upp här. Vi är... inte i huvudet i alla fall. Men pappa, vad sa du? Det bankar han inte i huvudet. Nej, inte den här morgonen. Jag har mycket bett på mitt huvud. Jag har mycket bett på min fot. Du har ganska många myggbett, älskling. Ja, lite överallt. Vi är i alla fall i Thailand och jag tänker att så här, nu har vi varit här i nästan 2 veckor. Så det är verkligen dags att göra en vlogg härifrån. Varför är du så glad? Varför är du så glad? Nej, alltså barnen är så taggade här i Thailand. Alltså de älskar det här. Ja, ni ska i alla fall få hänga med under dagen. Ni ska även få en gravid uppdatering. Ja, jag har jättesnygg frisyr som du ser. För veckorna bara springer förbi och jag är redan i vecka 19. Så det ska ni få. Jag älskar Thailand. Älskar du Thailand? Thailand. Du också, Danilo. Ja, som sagt, de har det bra här. Vi är på väg till frukosten, den eviga långa vägen till frukosten. Alltså den här lilla pojken, han ska stanna och titta och hålla på allting. Så det tar ju alltid lite tid att komma fram. Och jag är vrålhungrig, vilket är väldigt konstigt för det var inte så länge sedan vi åt middag sent igår och vi åt buffé, så jag åt verkligen jättemycket. Och det känns som att det enda vi gör här är att äta. För vi har liksom så här hel pension eller vad det heter på den här resorten, så vi har liksom frukost, lunch och middag. Så vi bara äter. Man vill ju utnyttja det liksom. Man vill ju inte missa en enda liten rätt. Det är förrätt, huvudrätt, dessert till varenda mål. Men det är så det ska vara på semester, det är så det ska vara. Men nu går vi och käkar frukost, sen ska vi till stranden. Måste ni ta solstolar nu. Här paxar man ju solstolar från klockan 6 på morgonen typ. Det här är viktiga grejer. Vi har varit här i 12 dagar och vi ska egentligen hem om 2 dagar. Men vi bestämde oss för att boka nya flygbiljetter hem. Så vi stannar faktiskt en vecka till. Jag, Alex och barnen och Ines och Daniel och barnen är här i några dagar till. Så nu passar vi verkligen på och njuter av värmen, för det är liksom snö hemma, det är kallt, det är slask och här har vi det riktigt bra. Ligger på stranden. Jävla harmoniskt för barnen. Fruktansvärt. Jätteharmoniskt. Man får äta och skita när man vill. Alltså semester med barn, alltså ska jag verkligen inte klaga. Jag är hellre här med barnen än hemma, men det är ju verkligen det är intensivt. Men det är mysigt också. Men något som inte var mysigt, det var flygresan hit. Men det, eller hela resan mamma, hit. vill jag också gå till träningen? Jag vet inte, älskling. Vill att mamma ska följa med? Alex och Nicola ska dra och köra thaiboxning, men jag vet inte om jag orkar följa med. Jag har sagt att jag ska följa med en gång. Och jag tänkte nu när jag äntligen mår bra igen i min graviditet, så tänkte jag försöka börja träna igen. Så jag tänkte följa med på thaiboxning, för jag brukar alltid följa med någon gång i alla fall när vi är i Thailand och följa med Alex och köra thaiboxning, och det är väldigt kul. Så jag kan följa med.
Men ja, vi får se. Vi har i alla fall mer än en vecka kvar här. Jag ska försöka hinna med en till vlogg. Alltså jag har verkligen varit på latsidan. Jag har bara chillat, eller nej, det har jag inte alls gjort. Jag har bara sprungit efter barnen och Alex, hon har bara jag har bara chillat. Enligt Alex har jag bara chillat. Det var Freudian slip, det betyder att du har gjort det. Nej, men man har inte direkt jobbat så mycket här. Inte fotat, inte liksom filmat. Verkligen bara tagit det lugnt och ja, men tagit hand om barnen. Men träningen? Så, ja, jag tänker att jag ska försöka få till en till vlogg härifrån i alla fall. Danilo ser lite trött ut. Ja, nej. Men ska vi du ska inte med thaiboxen, eller? Jag vet inte. Ja, men då måste vi välja nu. Och beslutsångest. Ja, som ni ser så hamnade jag här runt på. Nikola ville så gärna att jag skulle följa med, så det var bara på med träningskläderna. Det börjar bli lite tight här om magen. Men det ska nog gå ändå. Och sen så åkte vi hit. Så nu ska vi köra lite thaiboxning. Ska du också köra, Nikola? Jag vill kolla på min iPad. Ja, han vill kolla på sin iPad. Men jag glömde ju den. Så vi får se hur det här går. Alltså jag är helt slut. Det här var alltså mitt första träningspass. Alltså jag tror jag har tränat 2 gånger sedan jag blev gravid. Ja, jag är helt förstörd. Hur mår du då? Kodslakta mig. Totalt. Jag skulle nog säga att jag och Alex ändå är på typ samma nivå. Jag tror också det. Jo, i det här. Fan, teknikdrill. Det var fan ditt helvete. Ja, nej, nu ska vi dra tillbaka till hotellet. Vi ska käka lunch. Och sen, ja, sol och bada. Det är ingen sol, men bada, antar jag. Ska vi dra? Ja. Jalla. Förstår att de gångerna jag åkte tillbaka, så gick vi och käkade. Jag hann inte ens hoppa i vattnet eller någonting. Så här. Jag var ju så här i 2 timmar. Men älskling, du är alltid så här. Ja, det är Du är alltid svettig. Vi är tillbaka på hotellet. Har beställt lunch. Det har ju blivit en och annan pad thai här så att säga. Men det är ju så jävla gott. Alex, vad käkar du? skitmat som vanligt. Jag går loss här. Och barnen äter kycklingspett. Alltså titta vad gott det är ju så. Måste man ta lite lime här på. Det är man rädda. Så kalla maten. Och så lite jordnötter. Lika gott varje dag. Okej, nu är det dags. Vi kör en graviduppdatering vecka 19. Det har ju inte blivit så många uppdateringar här än, för jag fortsatte faktiskt att må illa ända fram till vecka 18. Vilket var skitjobbigt när man liksom börjar må illa så tidigt också, som i vecka 6 som jag gjorde. Ja, alltså det enda jag kan säga är att jag är så glad över att det har vänt. Alltså så glad, så tacksam över att få må någorlunda bra igen. Så det var när vi landade här i Thailand när jag gick in i vecka 18 som det äntligen vände. Kanske ha med solen och liksom allt det att göra också, att man överlag bara blir lite gladare här än hemma i mörkret. Men ja, vecka 18 vände det för mig. Så från vecka 6 till 18 blev det den här gången. Ja, det var jobbigt. Men nu är det över. Något annat som dock har börjat, det är ju de här satans ögonmigränen som jag alltid får när jag är gravid. Och både när jag var gravid med Nikola och Danilo så började det kring de här veckorna, typ vecka 17, 18, 19.
Så när man äntligen börjar må bra från illamåendet så kommer något annat. Och det jag får är ju att jag får ögonmigrän. Det börjar liksom som små blixtar som jag ser liksom som ska passera typ hela synfältet. Har jag tur så är det bara det, och efter en timme så är det typ över. Jag kan ju typ inte göra någonting under en timme. Jag kan ju liksom inte köra bil, jag kan inte sitta och jobba, ingenting. Så jag får bara ligga ner och bara så här blunda och vänta på att det ska gå över. Men har jag tur så går det över då. Har jag otur som jag hade igår faktiskt här i Thailand, så får jag en sån sjukt sprängande huvudvärk och må illa också. Så ja, det de säger, när jag var gravid med Nicola och Danilo så fick jag ju gå på ganska många sådana utredningar för att kolla så att det inte var havandeskapsförgiftning och så. Men de kom fram till att nej, vissa får helt enkelt så här. Och jättemånga av mina följare, jag frågade på Instagram så här, om det är någon som har haft samma. Det är så många som får samma när de är gravida eller när de har mens. Och det har med hormoner att göra. Och det går liksom inte att göra någonting åt det. I alla fall inte som gravid, för man kan inte ta så superstarka tabletter. Men ja, jag kör Alvedon, och när jag var gravid med Nicola så hade jag ännu mer och ännu värre. Och då fick jag även något Somatripan eller något bättre. Men det har jag inte än, så vi får se om jag kommer behöva det senare helt enkelt. Men ja, vi får se hur ofta de planerar att komma. Jag känner av lite idag också. Det brukar vara hela vägen fram till förlossningen, kanske någon gång i veckan. Så jag hoppas att det inte blir mer än så i alla fall. Men förutom det, alltså skit i det, så mår jag så jävla bra. Alltså att äntligen slippa illamående, det är, alltså man blir så glad. Så glad. Och jag har ju verkligen börjat känna bebisen. Jag började känna väldigt tidigt. Jag kommer ihåg att jag sa det i min första och enda graviduppdatering då här på YouTube den här gången, vecka 15, när jag outade graviditeten, så sa jag att jag var ganska så säker på att jag kände. Och det visade sig att det var ju bebisen jag kände. Och från vecka 17 så började jag verkligen känna liksom tydliga rörelser. Och nu känner jag sparkar. Alltså det är helt sjukt. Jag har ingen aning om hur min moderkaka eller någonting ligger den här gången. Första graviditeten kände jag i vecka 19, då hade jag framvägg. Andra graviditeten kände jag i vecka typ 14, jättetidigt, då hade jag bakvägg. Och den här gången, ja alltså tydligt, vecka 15, 16, 17, jag vet inte. Och jag har ingen aning om då vart moderkakan ligger den här gången. För jag har ju inte haft mitt rutinultraljuden. Skulle egentligen ha det nu, typ imorgon. Men vi valde att förlänga, nej inte imorgon, om några dagar. Men vi valde att förlänga vår Thailandresa ytterligare en vecka. Så jag fick boka om mitt rutinultraljud. Så fort vi kommer hem så kommer vi göra rutinultraljudet och hoppas liksom att allting ser bra ut. Men det känns liksom helt sjukt att man känner någon ligga och sparka. Och nu kan man även se rörelserna ovanpå magen. Så man ser liksom när den rör sig att det bara så här blup, lite grann. Fortfarande, alltså det känns ju inte jättemycket, men det känns verkligen tydligt. Alltså speciellt när jag lägger mig på kvällen, har varit igång hela dagen, lägger mig ner så bara puff, puff, känner man liksom små sparkar, och det är så jävla häftigt. Alltså även fast det är tredje gången så är det verkligen så här shit, alltså det är verkligen något som lever inom mig. Och jag tycker det är så jävla häftigt. En annan grej är ju att vi också nu har bestämt oss för att inte ta reda på könet. Jag sa ju det i förra videon att så här, Alex vill verkligen inte ta reda på det, och så här, jag var med så här, hur fan ska jag kunna hålla mig, men också kul att vänta. Och efter att få hört alla era historier om hur häftigt det var att faktiskt vänta till förlossningen, så bara kände jag så här: fuck it, det är tredje gången, Alex har velat vänta alla gånger, nu får han som han vill, och det kommer bli, ja men det blir en rolig grej liksom. Så på rutinultraljudet då när vi kommer hem så får man ju verkligen låta bli att titta. Jag ska be henne att säga till liksom när hon börjar närma sig det området. Och så ska vi försöka då gå hela vägen. Alltså nu känner jag så här. Jag går in i vecka 20 imorgon. Och det är typ halvvägs kvar. Alltså har jag kunnat vänta så här länge så kan jag fortsätta vänta. Så det blir en rolig överraskning tror jag. Jag är aspeppad. Jag är fortfarande helt övertygad om att det är en pojke. Men jag tycker ändå att det är så himla kul att bara så här, ja men att inte veta. Att när folk frågar sig man så här, nej men jag vet inte.
Och ja, bara känns så här väldigt roligt att låta det vara en överraskning den här gången. För det spelar ju verkligen ingen roll. Men kul att i alla fall ha testat att ha väntat 1 av 3 gånger i alla fall. Så ja, men där är vi nu. Det är status på graviditeten. Ungen vet inte jag vet inte hur stor den är nu. Jag tror det stod typ 20 centimeter från huvud till rumpa. Någonting sånt. Snart börjar man ju mäta liksom huvud till fot också. Man märker ju sen när det blir ett glapp mellan typ vecka 20 och 21 eller om det är vecka 19 och 20 att det går från typ så här, ja men det blir helt plötsligt 10 cm större eller någonting, och då är det för att de börjar räkna huvud till fot istället. Men det är ändå liksom, det är ändå en liten minimänniska här inne. Och det är så himla spännande att bara så här, vem är du? Alltså just eftersom att vi inte vet könet också så blir det ju ännu mer så här, är du en kille? Är du en tjej? Hur ser du ut? Kommer du vara mörk som Nicola? Kommer du vara ljus som Danilo? Alltså så här, det är så jävla häftigt. Så häftigt. Så det är status på min graviduppdatering. Status på min graviditet. Ja. Alltså migrän och gravidhjärna ihop. Det är inte så bra. Okej, ska vi kolla? Här har vi magen. Den har ju inte vuxit så mycket senaste veckorna tycker jag. Men det är verkligen ett bevis på att fram tills nu så är det ju verkligen mycket liksom svullna tarmar och så. För det är inte som så att bebisen har blivit mindre utan snarare tvärtom. Men jag tycker ändå att man liksom ser en ordentlig liten babybula. Så här är magen, vecka 19, graviditet nummer 3. Gud vad jag blir andfådd av att prata. Okej, jag var tvungen att kolla. Vecka 19 så är det 15 centimeter från huvud till rumpa. Och sen går man över då till vecka 20, vilket ju är imorgon. Då börjar man mäta huvud till fot och då står det 25 centimeter. Det är därför den blir helt plötsligt 10 centimeter längre. Så det är the size of the baby. Jag gillar den här appen förresten, Graviditet Plus. För då när man liksom trycker in på den, om man trycker på den här knappen så blir det så här actual size. Och då kan jag bara så här försöka visualize. Ja, ni fattar. Sen så gillar jag även Baby Journey såklart. Och Preglife. Det är typ de 3 jag använder. Om det är någon som vill ha tips på graviditetsappar. Okej, påklädda och redo för middag. Eller hur? Ja! Kinsa! Ja, vi är på väg ner till stranden för buffé. Ja! Vilket typ är det bästa med barnen. För att då kan man bara så här få i dem mat snabbt. Ja! Och sen kan de springa runt och leka lite. Oj. Snälla. Springa runt och leka lite. Och så kan vi vuxna försöka få i oss lite mat också. Alltså det här när man ska sitta och vänta på 3 rätt. Går det bra? Ines? Alltså kör så Ja, mycket med mig. det går. Den här lilla. Nej men alltså att sitta och vänta in 3 rätters med barn. Alltså det går inte. 3 gånger per dag. 3 gånger per dag. Nej. Varje Så dag. ikväll är det buffé. Och vi får hoppas att det är gott. Stanna Valentina, stanna Nicola. Oj, nu har Alex tröttnat på att springa efter barnen. Han vill inte hjälpa till. Så nu får du göra det. Nu har han hjälpt till färdigt här. Nicola! Jalla, kom! Fel håll! Fel håll! Då blir det ingen glass! När man har kommit till den nivån att det inte ens funkar att hota med att ta bort glassen längre, då är det fan illa. Nu kommer jag! Alltså springa med liksom en bebis i magen, jobbiga skor och jag är en 3-åring. Och här är kvällens restaurang. Den här restaurangen har vi faktiskt aldrig käkat på för att den ingår inte i den här helpension. Men idag tänkte vi lyxa till det lite. Okej, vi är tillbaka på rummet. Jag tänkte bara visa er den här
jättefina klänningen som jag har. Från Door. Men nu ska vi faktiskt sova. Klockan är 10:10. Barnen är ju uppe lite senare här. Och vaknar senare tänkte jag säga. Alltså lite senare, men inte så jättemycket senare. Vi brukar vakna typ vid 8, 8:30 ibland om vi har tur. Så det är ändå helt okej. Vi kör lite Thailand-mode här. Men jag tänkte så här, vi avslutar den här vloggen. Tack för att ni tittar. Vi ses i nästa vlogg. Och ja, det blir en till vlogg från Thailand. Så vi ses i den. Puss och kram!